Det är inte sluten för fan. Jag gick och, åkte hem, gick och la mig, så hände det här nu, vad fan. Years late, du kom upp här. Det var sista grejen. Efter det där som jag streamade där, jag gick hem, så gick jag la mig, slog på record direkt bara. Och då hände det där, jag blev vakna av oss grej. Vad det var Thor. Vad han ville då. We don't know. Det är Loki vet du. Loki och Thor vet ni. Yes! Okej, det är så man fick det här. Det var som fan. Kuk att jag inte gjorde det här på streamen. Mäktigt. Loki är bröder, var det inte så? Så det var min sons bror. Med andra ord är det för fan. Han har ju en till son Kratos måste ha. Han är knullat och fått Thor. Eller fan går det ihop? Jag fattar inte, hur var Thor uppfostrad? Var det med, eller hur kom han till? Var det någon gud som fick till han eller knulla Kratos? Var det var Thor eller? Damn. Ja, ja, det var jävligt bra. En art ännu bättre. Ja, 10 av 10. Jag berättade varför förra gången, förra på streamen sa jag det. Det här varit något annat. Jag ber om ursäkt för det. Tack så mycket för att ni tittade allihopa. Ha det gött. Vi ses. Hej.